tänkte fortsätta lite grann här och prata kring sociala medier, men också prata lite grann om det tidsskiftet vi är i. Jag är ju inte marknadsundersökare som er, däremot så har jag en rätt lång reklambakgrund och har varit beställare av sådana tjänster. Men jag har jobbat med nätet sedan 1993 ungefär och jobbar just nu med flera projekt, dels med ett konsultbolag och sen var en ny startup som heter Dramatify. Och det som kan vara intressant för er av mina projekt här, så är det dels Stockholm Social Media Club som är en månatlig lunch. Sista fredagen i varje månad så bjuder vi in folk som pratar kring, det kan vara, vi har haft senaste månaderna här så har varit kring socialt sök, hur syns sökresultaten, hade vi Nicke Lindqvist som är en av Sveriges bästa sökmotoroptimerare. Vi har haft några tjejer från Google som har pratat kring analys av Google Analytics och så vidare. Gratis, man betalar sin egen lunch, that's it. Och så har man fått trevliga människor. Så ni är jättevälkomna. Och vill ni gå så hojta upp mig sen så ska jag ge er vad det är. Och sen håller jag på tillsammans med Mattias Östmark på Media Blue med en ny organisationsutvecklingsmetod som heter Disruptive Lead. Och den ska jag prata om nästa fredag på Social Media Club. Så det, ni får jättegärna komma om ni vill. Jag har lite av min bakgrund. Jag har ju varit reklambyrågrundare och reklambyrå-vd. Och det var en av Sveriges första crossmediabyråer. Så vi jobbar naturligtvis väldigt mycket med internet där också. Och jag har varit chef för världens äldsta tidning, Post- och Inrikes Tidning. Och jag har byggt upp en juridisk nyhetstjänst som heter Pointless. Och sen 2006 har jag jobbat i huvudsak med sociala medier och online-strategi. Och jag grundade också de första lite större konferenserna i Sverige kring sociala medier. Så jag kan ämnet hyfsat väl. Man säger lite grann att vi är i en disruptiv tidsålder just nu. Vad betyder det egentligen? Hur många tror ni 1472, 17 år efter att tryckpressen infördes eller uppfanns. Hur många trodde ni då i Mainz där den här tryckpressen fanns att den här nya innovationen skulle underminera hela katolska kyrkan? Den skulle starta reformationen. Den skulle möjliggöra utvecklingen av modern vetenskap. Och den skulle skapa helt nya sociala klasser och nya yrken, och den skulle omdefiniera våra koncept av barndom. Och varför säger jag 17 år efter att tryckpressen var uppfunnen? Jo, för det är ungefär så länge vi är från nu, sen webben kom. Och jag möter väldigt, väldigt många människor som tycker att ja, men det har väl inte hänt så mycket. Det är väl ingen större förändring egentligen. För vi står mitt uppe i det. Och jag ska säga det att vi har bara sett skrapat på ytan. De ungefär första 50-70 åren som tryckpressen fanns. Vad gjorde man för böcker? Hur gjorde man böckerna? Jo, man försökte efterapa de gamla handskrifterna. Och försöka få tryckta böcker att se ut som handskrifter. Med allt det här svårlästa, svirlar och bilder och så vidare. Och det gör ju det att sen började böckerna hitta sin egen form. Tittar vi idag på alla de här e-böckerna, vad gör de? Jo, de efterapar de pappersböckerna. Och det är så med marknadsföring, med hur vi använder internet och så vidare. Det vill säga att vi efterapar den verklighet vi har känt och vi känner till. Och det, med det här vill jag egentligen bara säga det att det kommer mycket mer. Om ni tycker att det är en snabb förändring nu så just beware. Det blir värre. Men just nu i alla fall, vad innebär den här disruptionen, den här förändringen som håller på att ske just nu? Jo, vi går ju naturligtvis från det analoga till det digitala. Vad innebär det? Jo, på väldigt många sektorer så går vi från en bristsituation till en överflödssituation. Vi kan bara tänka till exempel i antal medier. Förut så var medier begränsat av både vad ska jag säga, tillverkningsmetod och distributionsmetod. Det vill säga, vi var tvungna att, om jag ville uttrycka någonting mer publikt, vad kunde jag göra då? Jag kunde göra ett fanzine i en kopiator.
Jag kunde skriva en insändare. I annat fall så var jag tvungen att vara journalist. Eller jag var tvungen att vara författare och bli godkänd av ett förlag. Så det var hela tiden de här gatekeepers. Någon som bestämde om jag fick uttrycka mig eller inte. Om jag ville nå en lite större målgrupp. Idag så är det inte så. Det är därför annonser på internet är så billigt. Därför att det finns, vi kan rotera hur mycket annonser som helst. Vi har inte en brist längre. Vi har idag självpublicerade böcker på Amazon som ligger bland de topp 10 bästsäljarna. Och författarna själva säger bara, vad ska jag göra med ett förlag till? Det kostar bara för mycket. Det är billigare, eller jag tjänar mer pengar på att jag självpublicerar mina böcker. Och det här håller på att revolutionera hela bokindustrin. Och vi ser det här från sektor till sektor. Och hittills så har det här framförallt gällt mediasektorn. För den har varit tidigt ute och det är någonting som engagerar många människor. Tidningar, musik, video och så vidare. Men vi kommer se det på fler håll än så. Jag var i Berlin förra veckan och såg en fantastisk 3D-printer. Jag blev bara så här, wow. Vilket betyder att när det gäller designobjekt till exempel som inte ska ha en massa rörliga delar inuti sig, säg en kopp, så kommer vi snart kunna skriva ut vår egen designade kopp hemma. Det här kommer säkert dröja 10 år för att maskinerna måste ner i storlek och sånt där. Eller vi går till motsvarande ABA-kopia och skriver ut ett set med nya koppar. Det vill säga vi kommer se ett fysiskt objekt som kommer få en jätteskillnad. Man börjar prata nu om att vi ska skriva ut organ. Så när ni behöver nya hornhinnor så kan vi skriva ut det på en printer. Där börjar vetenskapen handla om. Vi börjar se en förändring av där människor ersätts av robotar och mjukvara. Foxconn som gör såna här saker i Kina och Taiwan, de annonserade för ett halvår sedan att inom 3 år så kommer de byta ut 1,2 miljoner arbetare mot robotar. Och varför använder man inte robotar mer idag? Jo, för det är för dyrt. Men det kommer gå ner väldigt snabbt. Vi byter ut det lokala, den här... Ni vet, jag kommer från Lidingö, då brukar vi folk säga så här, ja, men jag känner en tjej på Lidingö, du känner väl henne? Det är 82 000 människor som bor på Lidingö kan jag säga. 55. Är det 55? 45, förlåt, jag har hört fel. 45, men i alla fall en jävla massa människor. Och jag har flyttat därifrån för 30 år sedan, så det är så här, wow, nej, inte riktigt. Men många identifierar sig med det här lokala sammanhanget och det kan vi se försvinner mot ett mycket mer globalt sammanhang där geografi ersätts av intressegemenskaper. Det vill säga att om jag är intresserad som jag är till exempel av webbsaker, då har jag mer gemensamt med folk i Hongkong och New York och Austin än vad jag har med mina grannar bredvid som är nästintill luditer. Och det betyder ju också att vi har gatekeepers som försvinner, som till exempel nyhetsredaktörer, journalister, förläggare och väldigt många som har satt upp hinder. Och likadant mellanhänder försvinner. And so what I don't think people understand is that Google dropped a bomb the other day. You know, it's been SEO and all this other stuff, and I've always been very down on that stuff. It's going to be based on your social graph. If I link to a resort in Maui and you search Google for Maui resorts and you're following me on Twitter, you are going to see that on the first page. This is a calm before the social media storm. This is 2000 all over again. The internet came out, it had a lot of hype. The market crashed, people didn't see returns, and people left it. Borders didn't believe in it, they gave Amazon the infrastructure, they're out of business. Blockbuster didn't believe in it, they let Netflix come in and put them out of business. Social media has had a lot of hype the last 2 years. The next 3 are going to be soft because people are not going to figure out the ROI, and then people are going to be put out of business, and huge businesses are going to blow up and explode and take over in 2013, 14, 15. Wow. Yeah. That's what's going on. Wow. You just blew everyone's mind. Den här är ett par år gammal, men idag så kan vi se att det är inte Twitter det gäller när det gäller Google sökresultat, utan däremot Google+. Så de har vänt hela sin sökalgoritm.
att jag ser mina rekommendationer. Vi har idag ett personligt sökresultat utifrån mig och mina vänner och mina intressen. Så ingen av oss ser längre samma sak om vi inte söker på någonting som vi aldrig har sökt på tidigare och där inga av våra vänner någonsin har tyckt eller gillat någonting. Det här var att stora företag försvinner. Vi hade nyligen på samma dag som Kodak ansökte om konkurs så köpte Facebook, Instagram, liten fotoapp för $1 miljard. Där har ni disruptionen. Och det är precis det som händer. Vi får radikala förändringar som verkligen gäller er. Där vi går från en demografi till en social graf. Det vill säga hur är vi connectade i sociala medier. Hur kan stora datamängder se att vi på något sätt hör ihop. Ni har ju alla varit inne på LinkedIn och så ser man så här, aha, här är en person jag inte känner till. Och så står det third. Liksom. Ja, men det är 3 gånger removed sådär. Vi börjar också prata om just de här intressegraferna, att vi connectar över intressen snarare än geografier. Och där kan man ju se till exempel, bloggar är väldigt starkt. Jag säger att man gillar, eller forum, säger att man gillar båtar och hänger på ett båtforum, men det är en typisk intressegraf. Eller modebloggar exempelvis. Men nu bör vi också få situationsgrafer. Alla heta startups idag jobbar med mobila location-lösningar. Så jag berättar i olika sammanhang vad jag är eller vad jag gör. Situationer, en av de mest populära apparna just nu, dokumenterar man vad man äter och folk får rösta om det är hälsosamt eller inte. För att man ska då hjälpa varandra att gå ner i vikt och sånt där. Och det är också en situation. Jag ska äta någonting. Är det här bra att äta? Kan jag då fråga min crew i appen. Ska jag verkligen köpa A eller ska jag köpa B? Vad tycker du? Sådana saker. En situation. Eller baserat på geografi och lokalitet. Vi får en ny typ av opinionsbildare där vi har människor med väldigt starka sociala grafer och nätverk som får enorm impact. Det här är Robert Scoble, han är världens mest berömda bloggare. Han var tidigare bloggare för Microsoft och försökte höja hela deras extremt ruttna brand bland framförallt webbutvecklare. Sen gick han vidare och är idag på ett företag som heter Rackspace. Och när han skriver upp ett företag eller en tjänst, då kommer Scoobalizer-effekten. Det vill säga alla servrar kraschar för att det blir så enormt tryck. För folk lyssnar på vad han säger. I Sverige kan vi titta på Kensa som varje vecka har 1,2 miljoner unika besökare. Jag menar, hur många tjejer i, kan det vara, 16 till 22 års ålder finns det i Sverige? Det är väl typ 90% av dem skulle jag gissa. Och vad skiljer då en tjej som Kensa från till exempel Linda Skugge som när hon var i samma ålder var en populär krönikör på Expressen? Jo, Linda hon var ledsen, arg, sur, stingslig rätt mycket. Men hon skrev om sig själv och nämnde inte så mycket annat. Då nämnde hon några band och de började sälja jättemycket. Men Kensa, Blondinbella, Pau och allihopa, de promotar produkter. De ser inte ens att det finns någon skillnad det här med annonsör och redaktionellt. Det är bara en enda stor gröt. Det vill säga att Robert och Kensa och allihopa andra stora opinionsbildare driver en enorm trafik idag. Och det är en förändring som vi inte haft tidigare. För där har opinionsbildarna snarast pratat om åsikter, inte produkter på samma sätt. Ja. Jonas pratade innan om att konsumenterna blir så väldigt duktiga på att se igenom reklamskap och så vidare. Vilket kan du säga emot hur... Nej, men jag tror det är inte i den åldern, för de skiter i det. De tjejerna bryr sig inte. Och det har man konstaterat i rätt många undersökningar. Så länge det är Kensa som säger det. Om du och jag skulle säga så skulle de bara säga up yours ungefär. Mm. Ja. Så det funkar lite olika i olika medier. Vi har också helt nya nyhetsmakare där vi får otroligt smala
segment. Det här är TechCrunch, det är en av världens största bloggar, det är världens största affärsblogg. De skriver enbart om nya teknikföretag, huvudsakligen webbaserade eller internetbaserade, huvudsakligen i Silicon Valley. Och det är här många av dagens liksom Wall Street Journal och Dagens Industri och så vidare hittar sitt material. Men de är ju bara en jättesmal del av allt det som en vanlig affärstidning skriver i. Å andra sidan så ger de ett djup som aldrig en affärstidning kan ge, för man ska täcka allt. Och här ser vi att vi kombinerar hellre våra egna nyhetskällor så vi får de här som verkligen är experter på precis det vi vill ha. Snarare än det här, vad jag brukar kalla smågodiset. Vi tar lite salta sillar och några kolaflaskor och några sockerbitar och sånt där och får en sån salig gröt för det som inte är bra för vad jag säger, ådror eller midjemått. Vi får också en helt ny klass av aggregerare och kuraterare. Det är faktiskt det är, enligt språkrådet heter det kuraterare, även om det låter lite. Man kan inte säga kuratorer, då blir det någonting helt annat. Utan kuraterare heter det. Och där har vi då traditionella tjänster, eller hyfsat traditionella tjänster, där till exempel TechMeme är en tjänst som då tar en nyhet. Och sen visar de alla som skriver om samma nyhet så att man kan få alla möjliga vinklar på samma nyhet. Och det här är bara algoritmer som går i bakgrunden. Men de här jobbar ju väldigt mycket både med traditionella medier och med bloggar. Vi har också en stark ökning av, vad ska man säga, använda genererade nyhetstjänster. Det här är Hacker News som tillhör en amerikansk inkubator som heter Y Combinator. Men här är det community, så vem som helst kan posta en nyhet här. Och det här är alltså, läggs någonting här så säger bara pang. För alla som då gillar den här typen av nyheter sprider de jättefort. Och det är väldigt blandat. Ibland är det nya planeter som har upptäckts och ibland är det konstiga programmeringstips. Så det är väldigt mycket, mycket mer olika typer av nyheter. Det är sånt som någon tycker är intressant. Vi också ser en ny typ av social kuratering. Vi har Samify som just köptes av Twitter. Vi har Paperly. Och de då hämtar blogginlägg eller länkar från era sociala nätverk och sammanställer dem till ett mejl eller till en liten digital tidning bara för dig. Här har vi Frequency som är ett nytt sätt att titta på TV som då dels aggregerar videolänkar från de du följer i sociala medier. Plus att du då kan säga, som jag har gjort till exempel, ja, men jag vill också ha BBC World, jag vill ha Al Jazeera, jag vill ha CNN. Jag kan också säga att jag vill ha kanske olika såna här specialwebbkanaler. Så jag kan alltså starta en webb-tv som är helt gjord för dem, för mig. Skräddarsydd. Jag slipper reklampauser och annat. Vi har en enorm tillväxt när det gäller på modesidan med till exempel nätverket Tumblr. Där den här tjejen, en tjej som skriver om, eller som aggregerar bilder hon gillar, hon bor i Dallas. Och allt den här listan, det är alla som då tar hennes bilder som hon har hittat någon annanstans. Hon postar inget eget innehåll, bara andras innehåll. Och sen så rebloggar de här hennes saker. Så att hon är en väldigt viktig nyckel för att sprida det ytterligare i sina nätverk. Och sen har vi Pinterest som har kommit här senaste månaden som en fullständig raket. Det är världens snabbast växande sociala nätverk. De är fortfarande i beta så det krävs att man har en ansökan om en invite för att vara med. Och här kurateras ju då väldigt mycket, här heter det möbler till exempel. Och som det här bordet, det har då spridits på i andras konton 205 gånger. Så man kan se hur många som då har repinnat de här bilderna. Och det tyder på att ja, men om det här är 250, då betyder det här är en rätt populär grej. Man kanske ska göra en kopia på den här om man heter Ikea, till exempel. Vi kommer in på det mer sen.
Men vad som händer så är det då att vi har från den här klassiska pyramiden av någon sitter på toppen och sen så rallar vi ner, så får vi väldigt många röster inom väldigt tajta nischer. Och jag som person, jag tar precis de nischerna som passar mig och jag struntar i den här smågodishyllan gott och blandat som de traditionella medierna erbjuder. Och det här innebär ju också att vi får en helt ny syn på marknadsföring. Det här är Kevin Roberts som är vd för Search & Search. Han säger helt enkelt att marknadsföringen är död. Och jag ska få höra han uttrycka sig lite mer varför. Och det handlar om att vi kan inte längre, just som tidigare talare sa, trycka på folkreklam. Utan vi skapar nästan som en sån här tunnelseende kring reklam. Det har ju visat i användarundersökningar att även om say, skattemyndigheten på sin sida, som absolut inte har någon reklam, skapar en knapp eller en länk som ser lite reklamig ut, så får den mindre klick än om man bara sätter dit en textlänk. För folk vill absolut inte riskera att klicka på någonting som kan vara en reklam. Jag twittrade ut eller retweetade en länk i somras som hette ungefär det är större chans att du dör i en flygplansolycka än att du klickar på en bannerannons. Den retweetades i 2 dagar, så jag fick till slut stänga av både min telefon och min iPad, för jag kunde inte sova, det bara pingade hela nätterna igenom. Och det visar sig faktiskt att så är det. Vi har väldigt låga siffror många gånger på bannerannonser, så då måste vi hitta på något nytt sätt. Och ni vet säkert bättre än jag hur mycket de traditionella medierna går ner, framförallt när det gäller den yngre målgruppen. Och uppmärksamheten dalar också även om man läser morgontidningen. Då kanske man skannar första sidan och bläddrar lite på måfå, men man tar inte till sig de kommersiella budskapen. Däremot så vill vi ju ha konversationer och vi vill bli informerade. Vi vill bli inspirerade och vi vill få nytta av olika saker. På tunnelbanan hit så såg jag en app från ICA to go, de här små ICA-butikerna, där det stod så här: ladda ner våran app för fina erbjudanden. Och så tänkte jag så här: what? Ska jag ladda ner en app för att få reklam? Är de liksom dumma i huvudet? Jag skulle kunna förstå den vinkeln om vi har en extrem lågpriskedja, säg Lidl eller någonting, för du går bara till Lidl, antingen som i min tyska väninna som ska ha tysk korv, vilket enda skälet att hon går dit, eller att du har ont om pengar och du vill köpa billigt. Då kan det vara en vits med att se vad som är billigast den här veckan. För då har du svarat på ett konkret behov för de hushåll som har väldigt dåligt med pengar. Men varför ska jag få ett erbjudande för förmodligen en av de dyraste livsmedelsbutikerna i stan? Du skapar ingen som helst nytta, utan du har bara tänkt hur ska jag få ut vår reklam på en ny plattform. Det handlar också om, när vi tittar på till exempel tv-reklam, att avbryt inte folk utan interagera istället. Istället för att avbryta folk med reklam, så jobba till exempel parallellt med tv, med sociala medier, där man då kan förstärka budskap snarare än det här med avbrott hela tiden. Som finns, där finns rätt sofistikerade lösningar på. Så vi börjar titta på att hitta helt nya sätt att jobba på. Och Jeff Bezos sa en rätt intressant sak, att advertising is the price you pay for having an unremarkable product or service. Och det vi börjar se mer och mer idag, framförallt bland startup-sektorn, så handlar det om hela tiden skapa en så bra produkt som möjligt. Och det kan man ju se just på Apple, där Telia sa till mig att när de lanserar iPhones, så har de ungefär halva reklambudgeten jämfört med andra liknande produkter. För de behöver bara sätta upp en poster i fönstret och säga: nu har vi en iPhone, så kommer folk in. För den säljer sig själv lite grann. Och det är ju sådär att istället för att verkligen skapa superbra produkter, så framförallt större företag, de vräker på med marknadsföring istället. Och det kostar. Och man förlorar den här självspridande virala effekten som vi behöver idag. Får man kommentar där? Ja. Jag säger just, det är lite av ett problem också med en sån stark som Apple. Man får inte kodifiera deras bud överhuvudtaget. Man får bara använda deras bud där.
Och det ledde till att den blev oss inte skilja vilken operatör som gjorde reklam för iPhone 4. Så Telenor tog inte med bort bilderna och hade bara text. Ja. Ja. Då kunde jag styra samma annonser. Eller också får man ha lite mer kreativ AD som gör någonting runt omkring. Ja. Vi ska titta lite på den nya mediesituationen. Nu gick ju tidigare talare igenom rätt mycket, men vi ska ta några korta grejer i alla fall. Vi kan säga att vi lever klart i en social medievärld och huvudsaken Facebook-värld, eller de blåa sakerna. Men framför allt i Kina, Ryssland och forna Sovjetstaterna har man väldigt mycket egna sociala nätverk, även så i Vietnam till exempel. Sydkorea har ju berömda Cyworld också. Och vi kan se att de enda platserna där man startar en väldigt stark social nätverksnärvaro är i antingen som Sub-Saharan Afrika, där folk har ju annat att koncentrera sig på än internet, eller i väldigt tunga diktaturer som Nordkorea och Uzbekistan till exempel. Och vi ser också att väldigt många av vad vi kanske tycker lite utvecklingsländerna som Malaysia, Indonesien, Filippinerna, det är alltså de som har högst internet, alltså Facebook-aktivitet av alla marknader. Dock är ju inte alla där än. Så vi ligger ungefär i mitten när det gäller Sverige. Och det kan man se om man... Är det så tydliga skillnader? Finns inte Facebook alls i Ryssland? De har då V-kontakter som har varit innan där, och de är jättestarka. Ja, men det sker någon typ av krig, det är inte så tydliga som din bild visar. Jo, men ja, det är det. Men vi har sett det där förut, att lokala nätverk dyker. Men å andra sidan får man komma ihåg att Ryssland är så ett stort, tungt land. I Brasilien till exempel har Orkut varit väldigt dominerande, men det har tagits över av Facebook därför att brasilianerna har utländska vänner, och det började bli så att det var de förmögna människorna som började använda Facebook för man hade utländska vänner, och då höll de så att säga mindre förmögna hängde på för det var lite coolt att vara där. Möjligt att vi får se på samma sak i Ryssland. Däremot Kina så har ju väldigt mycket med censursituationen att göra. Men Facebook har ju en intention att gå in där, och det kommer bli, kan jag säga, en total människorättskatastrof. För att då måste de börja släppa in kinesiska myndigheterna för att se vem som känner vem och såna där saker. Vi har redan sett till exempel att iranska och syrianska statspolisen har ju använt Facebook för att kartlägga dissidenter exempelvis. Så det finns ju mycket problem. Dock tror jag att de kinesiska dissidenterna, de flesta idag, de är så pass medvetna om vad ska jag säga, den stora the big firewall of China, så att de går runt på andra sätt. Men när vi tittar på Nordamerika till exempel så ser vi att de är ju inte störst faktiskt, men däremot har högst penetration. Men tittar vi till exempel på Asien så har Facebook väldigt låg penetration, och där kommer vi se en, där är deras största satsning just nu. Oops. Ledsen för min skärmsläckare som går ner. Det gjorde den inte alls igår. Vad får vi då för effekt i affärsvärlden? Jo, vi pratar 50% ökning av kundnöjdhet ungefär. 48% ökning av leads och 24% ökning i intäkter. Det är efter en undersökning som McKinsey har gjort. Så den får väl antas vara hyfsat trovärdig. Dock så ser vi också enorma sådana här hur snabbt det kan gå. Gary Vaynerchuk i det här första klippet pratade ju om Netflix. Och de annonserade, det är alltså, de hyr ut videos, dels både DVD som de postar och streamad video. Och de annonserade, jag tror att det var i augusti-september förra året, att de dels skulle då dela på de här tjänsterna, så det var ett bolag som skulle ta hand om de här postade DVD:erna och en annan som skulle ta hand om den strömmade videon. Och sen skulle de förändra priserna. Och som sagt, 82 000 negativa kommentarer, och förlorade 2/3 av sin business på ett par månader. Och så fort kan det gå idag när du får den här spinnen, och framförallt då när du har en rätt internet-savvy publik, och de flesta
faktiskt använder ju då Netflix just för att den har streamingvideo, inte för att de vill få DVD:er postade. Vi kan titta på Nike till exempel, som då har skapat några träningsappar som där de har fått en enormt engagemang. De bestämde sig redan för, vad kan det vara, 5-7 år sedan, att de inte skulle satsa på traditionell annonsering utan mer sponsorskap av kända idrottsmän och mer community-insatser. Och det här har då ett fantastiskt sätt att hålla varumärket top of mind, för du använder ju varje gång du ska träna. Och samtidigt till en väldigt, väldigt låg kostnad. Men här är det just det här, en app med en konkret nytta. Och det är det som är nyckeln. Appar utan konkret nytta. Folk kanske laddar ner dem en gång och sen är de bara, man öppnar dem inte mer. Eller de bara raderar dem. Ja, det här sa jag tidigare, så det behöver vi inte gå in på. Sam Sundberg i Svenskan sa förra året just det här kring vilka funktioner vi också bygger in i våra produkter. Att idag så tar vi gärna kanske, som i det här fallet, en sämre kamera, men det är lätt för mig att dela med mig av innehållet snarare än en superbra kamera, men det är jättemånga steg för att jag ska kunna dela med mig av mina bilder. Jag ska ladda ner med datorn och jag kanske ska fixa dem och jag ska ladda upp dem istället för att ha mobilen och det bara klick och sen iväg till Facebook eller Instagram eller vad man nu vill säga någonstans. Och det här får man någonstans hålla i ögonen, för särskilt vi svenskar, vi är jättebra på att säga att våra produkter är så himla tekniskt bra, så det är klart att alla köper dem. Men convenience, bekvämlighet, enkelhet idag trumfar oftast väldigt, väldigt mycket högre. Såvida det inte är något otroligt, alltså affärskritiskt för en verksamhet. Och det är också viktigt det här att vi inte längre bara tittar på den enskilda individen, utan vi måste titta på lika mycket hur når vi hela gruppen. Det är där vi frågar. Vi frågar på Twitter, vad tycker ni om den här produkten? Eller vem ska jag använda för det här? Vi rekommenderar saker på Facebook, på recensionssajter. Så vi hela tiden verifierar, gör jag rätt köpbeslut? Fattar jag rätt beslut i den här frågan? Och då, om man inte når hela nätverket, så når man inte individen heller. Och det här kallas ju sociala objekt, det som vi delar med oss. Och där ska man ju också fundera på, vad är det för socialt objekt vi vill att folk ska dela med sig i just vårat fall? Är det en film som på YouTube? Är det ett presentkort som Wrap? Är det träningstider som Runkeeper och Nike? Det fanns en amerikansk startup som heter Blippi, där man delade med sig sina kreditkortsköp. Det vill säga, jag köpte en bok på Amazon till exempel. Och så vidare. Så vad är det ni vill att folk ska dela med sig av? Och kan man inte lösa det, då har man svårt att skapa det här engagemanget. För då har man inte identifierat vad är just vårat sociala objekt. Swedavia till exempel, incheckningar på flygplatsen. Klart socialt objekt, men gör dem lite roligare i så fall. Jag tittar lite grann på undersökningsmetoden nu, och jag, som sagt, jag är ju inte ni är ju proffs på det här och inte jag, men jag har tittat dels på en del traditionella online-baserade saker. Jag hoppas en av dem är lite ny för er. Jag har tittat på lite andra metoder som man använder för mycket för testning i internetsammanhang. Och sen så ska jag avsluta mer med en sån här rolig wow-grej, vad man kan använda hysteriskt stora datamängder till. Så att jag hoppas det kan vara något ni kan intressera er för. Först så har vi vanliga surveys på nätet, och jag menar, det finns hur många som helst. Jag antar att ni redan använder dem för det mesta. Och där har vi ju verkligen kommit ner i pris, att det är väldigt, vem som helst kan angöra de här. Dock så har de ju inte er kompetens i att kunna analysera faktiskt vad de säger. Så där tror jag att man måste som marknadsundersökare titta på, hur kan man tillföra en kompetens nu när det blir så enkelt att göra själva undersökningen. Och det blir enkelt att sammanställa och så vidare. Och likadant på Facebook, så finns det faktiskt på ens privata konto,
så finns det undersökningar redan installerade. Ask me anything. Och sen så finns det ju, utom de här, så finns det ett gäng appar som man kan installera som då kan tracka statistik och sådana saker mycket bättre. Men det här visar ju ändå hur viktigt bara grundläggande standardfunktionaliteten på Facebook det faktiskt är att kunna ställa den här frågan. Det är inte många som använder den, ska jag säga, men den finns ändå med. Whether you're a Fortune 500 company or a local bike shop, your success depends on understanding your customers. How should you price a new product? Which version of your logo will they like better? Is your brand awareness growing over time? Traditional market research can be slow and expensive. Panels can be biased, and long surveys often don't get completed well or even completed at all. Google Consumer Surveys makes custom market research easy. Let's say you want to roll out a new package design. You can create a customized online survey in minutes and find out what your market thinks about anything from mock-ups to messaging. Here's how it works. People around the web can answer your questions in order to access premium content, like news articles or videos. Content publishers get paid as their users respond to these questions. And you get fully analyzed reports and statistically significant results, starting at just 10 cents per response. More insight, smarter business decisions. Learn more at google.com/insights/consumer-surveys. Känner ni till den här? Den lanserades i slutet av mars. Jag har inte sett egentligen några svenskar som använt den. Jag har sett några amerikanska företag. Och den hänger ju någonstans på att vi har tillräckligt mycket av just det här premium content för att skapa tillräckligt många som svarar. Men jag skulle kunna tänka mig att... Jag vill tillägga att den... Jag bara kopplar till dem på sajten där stäget, så precis. Det går liksom inte få svar från. Men den är otroligt intressant för att Google har ju sån enorm databehandlingsförmåga verkligen. Så att jag tror att det är någonting man verkligen ska hålla ögonen på. Ja, hur kan de säga att den är statistiskt säkerställd? Jag skulle tro att det är... Du får ta stora underlag. Det finns en jäkla massa, jag var inne och kollade igen, det finns en jäkla massa liksom deras experter som de har tillsatt som de kallar oberoende eller vad det är. Så det finns ett mycket att läsa mer om man vill, och sen så kan man dra sin egen slutsats för det. Men spelar statistisk säkerställd helt någon roll framöver? Ja, sen så kan man ju också ställa mot säkert säga det att den ska gå mot den här demografin och så vidare. Ja, precis. Och det är ju det som är webbens styrka, verkligen, att det är lätt att nå dem. Så. Då är det statistiskt intressant. Ja. Och jag kan ju tycka likadant till exempel som när folk ringer en. Att, jag menar, stressade människor skulle väl säga nej 9 gånger av 10. Liksom, så att man, det blir ju alltid någon typ av bias därför vissa svarar och andra svarar inte av olika skäl helt enkelt. Men jag tror det där med statistisk säkerhet också, jag menar, jämföra två svarsbolag, de som har sagt ja till den här förpackningen och ja till den, och sen så har de ett resonemang kring hur många svar behöver vi ha för att med viss säkerhet kunna säga rätt. Så det är väl liksom... Precis, det kanske inte är någonting man baserar de stora frågorna på, men just den här enkla AB-testning eller ska vi heta... Ja, precis, så att det är mer som en quick and dirty man, man går ut på stan och frågar några människor om. Ja, fast du kan ju få ett mycket större underlag. Och också sätta dem just mot sajter som motsvarar ditt intresse, eller intressegruppen, demografi och så vidare, och styra den bättre där. Och jag förstår så når man så otroligt många mer människor än om vi pratar statistiskt signifikans på 1200 pers. Ja, men det är ju typ 4 minuter. Så här kan man ju säkert utan problem få liksom... Ja, det beror på hur mycket, för alla Google-produkter brukar ju ha liksom att du kan sätta ett väldigt, det här är min budget. Så då nu säger så här, ja men jag tycker, och vi säger att vi går ut och svarar, kollar 1200 personer på stan, och så säger vi bara för att ta en undersökning, vi säger att det kostar 10 000 kronor bara för att säga någonting löjligt. Och det här så kan vi också säga, ja men vi lägger samma summa på det här. Och då kanske man får, vad då? Det är 10 cent per svar, så då kan man ju räkna ut. Så det blir väldigt många fler i alla fall. Så att man kan ju liksom jobba på det sättet.
Och det är därifrån hela det tänket som Googles AdWords som de lever på idag har kommit. Att det ska vara enkelt att annonsera. Även om du är hårfrisörska i Alingsås så ska du enkelt själv kunna sätta upp en annons kring din online-annons kring din salong. Och du ska kunna säga att jag är beredd på att spendera 30 kronor per dag. Och då uppfyller Google det. Och det är där, och det är hela tiden här, du behöver inte någon mellanhand som ska hjälpa, utan du gör allting själv. Och precis samma tänk här. Så att det blir snabbt, och det är samtidigt också att det kan ju vara innebär att en hel del jobb, just de här snabba frågorna kanske försvinner från er snarare. Det som jag skulle vilja säga att sociala medier är allra bäst på, så är det just det här lyssna vad folk redan säger. Och där är det väl lite så att det som vi tidigare var tvungna att ha marknadsundersökningar för vi hade inte någon möjlighet att fånga det. Det finns redan på plats. Det handlar egentligen bara om data mining och hitta det. Vilket vi ska prata lite grann om. Och vi har ju ett antal stora sajter där vi kan använda det här ifrån. Det man kan säga om Facebook så är det att trots att den har naturligtvis största antalet användare, 900 miljoner just nu, så är möjligheten att ta del av den datan är nästintill noll. Ni har säkert varit i London allihop och så vet ni de här små fina trädgårdarna mitt i de här kvarteren. Och runt om så brukar det vara stora staket i järn. Gärna med någon pigg högst upp. Och så finns det en grind och runt den så är det så här två varm med kätti. Det är ungefär Facebook. När den datan vi kan få ut från Facebook gäller antingen enskilda Facebook-sidor. Det finns CMS-system som till exempel Rerev som då skrapar innehåll från say, Swedavias sida så att man kan hantera kundsupport där. Men det finns inget där vi egentligen kan se vad tycker svenskar mellan 18 och 28 år som bor i Strängnäs om det här. Vi kan inte få ut den datan på något sätt. Och därför så börjar mer och mer den här datan är byggd på Twitter. Där man kan köpa deras så kallade firehose som är all data överhuvudtaget. Och ni kommer se det lite senare. Google Plus har man ju börjat bygga nu in i allting som Google gör. Och det handlar ju egentligen inte om att Google vill skapa ett nytt socialt nätverk, utan att de vill få bättre sökresultat, att vi hjälper dem med bättre sökresultat och att vi hjälper dem med bättre sociala annonser. Det är egentligen hela grunden för Google Plus. Så att vi ska kolla lite grann på hur vi... Jag har en ny dator, jag ber om ursäkt. Och en av dem som... Nu blev det här inte fel enkelt. En av dem som är väldigt bra i Sverige på att lyssna så är Viaplay, som har Karin Singmark som har dragit upp det här. De har en kundtjänst på Twitter. De har även en på Facebook, men jag tycker de är faktiskt bäst på Twitter. Där de bara pratar med sina kunder och med sina användare. Och väldigt ofta så får man, så får man just det här svaret att de får idéer och åsikter hela tiden. De har hela tiden fingret på pulsen och vet vad som händer, vad kunderna tycker. Och det är ofta de då som kan dra igång de här stormarna, att det här, jaha, sänder ni inte liksom den här fotbollsmatchen nu, eller nu funkar det inte igen, för de har ju streaming och den går ner lite grann och så vidare. Men de företag som hela tiden som engagerar sig i kundsupport via sociala medier får ju fingret på pulsen hela tiden. Och på ett annat sätt verkar det som en mer vanlig kundsupport, i min uppfattning, från att ha pratat med rätt många företag. Därför man tvingas agera på ett annat sätt. Du sitter inte med en kund ensam, utan det går ut i hela världen. Alla kan se det, och det ger ju också att frågan får lite tungre vikt, därför det blir offentligt plötsligt. Och
Där så, vi kan ju se till exempel på SJ som kör kundsupport via Twitter i huvudsak, att det kommer ju, alltså det är så mycket frågor och klagomål och så vidare som snurrar där och folk hänger på och det blir de här stora konversationerna och SJ vet ju precis vad de ska göra för att lösa sina problem och var de stora problemen är, för där ser man att det blir stora konversationer kring de frågorna. Och här är ett exempel då som vi har satt på Twitter, eller på Facebook. Där också hela tiden är, vad är det man behöver? Folk gillar de inläggen som man jobbar med. Sen har vi också, jag har faktiskt ingen bild på det, men vi har också sett företag som Starbucks och Dell till exempel, som har tagit rena idégenereringstjänster som Ideastorm för Dell och My Starbucks Idea för Starbucks, där kunderna får komma med konkreta affärsidéer. Det ledde bland annat till att Dell lanserade en laptop med Linux förinstallerat. Det har lett till att Starbucks har börjat sälja sitt eget, alltså förpackat kaffebönor i sina butiker, för det var väldigt starkt önskemål. Så de sitter hela tiden med idéer. Och vitsen med de här sajterna är ju också det att community röstar saker upp och ner. Så man behöver inte behandla 100 frågor om samma sak. Utan då frågar systemet, men ska du inte rösta på Annikas frågor, för hon har redan ställt den här. Så att man får verkligen kollapsat och otroligt lätt att genomföra. Och vi ser mer och mer smarta företag som istället för att gå ut och fråga kunderna vad vill ni ha, istället sätter upp möjligheter för att kunderna ska komma med den inputen själva och sen rösta. Någonting som vissa entreprenörer gör, så är det att använda Google för att se om deras affärsidé håller. Har ni gjort det? Man sätter helt enkelt ut annonser. Man köper Google-annonser. Och så säger man så här, okej, vi ska tillverka köksmöbler som här. Och sen testar man annonser, väldigt korta tester, kanske en dag eller någonting sånt. Det beror på lite vad det är för kategori, hur mycket sökningar det är. Och så ser man, klickar folk på de här annonserna? Och vad klickar de i så fall mest på? Är det ingen som klickar? Ja, då kan man ju säga så här att om det inte är något otroligt skum sektion, så kan det ju betyda att nej, men det finns inget intresse. Så här kan vi få en första liksom känsla, är det här bra eller dåligt? Och på samma sak så kan vi faktiskt då testa rubriker. Vad klickar folk på mer eller mindre? Jag har en kompis som jobbar på Keybroker. Hon berättade att de hade en kund som höll på med onlinebokning av flygresor. De ökade klickfrekvensen med 40% och sänkte kostnaden med 40% enbart genom att skriva destinationer. Så de ökade antalet annonser, tror jag, alltså annonsalternativ från 800 till 20 000. Så istället för att bara stå liksom billiga resor, så stod det plötsligt billiga resor till Paris eller till liksom, hela tiden hakade på. Så här kan man ju också använda det här för att testa rubriker till exempel. Testa olika koncept. Och när vi jobbar med Google, då får vi ju den allmänna söktrafiken. Vi kan använda Facebook för samma sak. Men där kan vi göra konkret targeting. Det vill säga, vi kan säga att vi vill nå 15-åriga tjejer i Alingsås. Puff. Och så kan vi testa, funkar det här för dem? Och sätta ut annonser och se vad blir klickfrekvensen. Och det kanske kör en dag och sen nästa dag så testar vi en annan fras och så vidare. Ja. Men lite mer egentligen att testa, så att säga, budskapet eller så att säga rubriken eller någonting, snarare än att testa affärsidén. För att ja, det bygger på att det kanske inte kommer ut med affärsidén på rätt sätt. Men vet du själv att det är jättestor skillnad bara om du ändrar ett par ord i rubriken ibland eller din beskrivning, så kan det slå helt. Absolut, så att säga, och det kan du hålla på och testa med det här sättet. Exakt. Ja. Och sen så brukar man ju ofta då haka på att man har någon typ av landningssida där
där man kanske förklarar lite mer så får folk signa upp. Men när det gäller sådana här idéer som handlar väldigt mycket om alltså mycket stora sökvolymer, stora användargrupper, då funkar det här rätt bra. För att man kan snabbt se, slår eller inte, finns det ett intresse eller inte. Och just hålla på och skruva med beskrivning av affärsidén till exempel. Hitta en oerhört enkel produkt. Ja, alltså du säljer ju inte, vad ska man ta, håltagningssystem för någonting sånt. Utan det blir ju enklare. Men jag säger att det här är ett snabbt och billigt sätt att mäta stora metoder. Framförallt med Facebook där man kan kolla på. Vi kan också använda Google Analytics. Du använder ordet mäta. Det tror jag inte man ska göra. Bara sån här känsla. Man mäter inte. Man kollar av. Mäta. Jo, men du kan ju mäta. Om du har 10 olika varianter så mäter du vem av dem funkar bäst. Eller funkar ingen av dem bäst. Ja. Så du får ju någon form av utfall. Vi kan också titta på om vi till exempel jobbar med en befintlig kund. Börja gräva oss in i trafikdatan för deras sajt eller deras sajter och se vad är det folk söker efter. Varför hamnar de på sajten? Varför går de därifrån? Vilka sökord använder man för att komma dit? Och då kan man ju se så här, blir det en studs på den? Det vill säga man hittar en sajt. Och sen så går man därifrån för det motsvarade inte varför man letade efter den här saken. Sen då kan man få fram olika mönster som man i sen kan ställas vidare frågor i. Så det är första så här, skanna av, vad kan vi hitta här? Och Google Analytics blir ju idag bara mer och mer avancerat och man kan sätta upp otroligt sofistikerad tracking just för att leta på vad är det folk triggar på och varför lämnar de, varför kommer de dit överhuvudtaget. Sen har vi den vanliga sociala medieanalysen, det vill säga företag som Lisley eller Silverback eller Radian 6, det finns ett helt gäng som tar betalt där man kan då sätta upp och skanna efter nyckelord, efter vem som skriver vad, sentiment och så vidare. Och verkligen hålla den här ständiga kollen på vad tycker folk om våra produkter, vad är det för någonting de skriver, är det positivt, är det negativt, och få ut otroligt mycket data. Men här ser man att det är också updates om Facebook. Ja. Kommer de åt den informationen? Jag tror de kommer åt om det är din Facebook-sida, men inte den generella strömmen. Men så att om man vill veta liksom vad folk i allmänhet eller någonting, någon som inte har en relation till dagsläget, så då får du inte med det. Och det är jättesvarighet hos Facebook och jag fattar inte, kan jag säga, varför de sitter på en guldgruva. Och det har visat sig att vissa annonsörer, de vill ju ha liksom stora annonsformat, de vill inte ha de här små annonserna. GN backade ju nu till exempel. Twitter tjänar ju de stora pengarna på sin firehose. Jag fattar inte varför inte Facebook gör detsamma. För det handlar ju inte så mycket om att sälja folks updates. Och då, det är också bara så att du precis som Twitter, du kan säga att alla som har en öppen profil kan du komma åt. Men inte det som är kanske privat mellan oss liksom, eller om man har stängt sin profil. Så jag vet inte varför de inte gör det. Men här finns otroligt mycket data att komma åt och även i forum. För där ska man komma ihåg att även om man googlar till exempel. Jag vet för något år sedan, eller ett par år sedan, så var jag ute och skulle, för en kund och skulle jobba med hitta forum där sjukvårdspersonal hänger. Och det var jättesvårt därför att de är stängda, det är bara en sida, så Google indexerar dem knappt, fast de kan ha otroligt mycket medlemmar. Och Lisley har rätt många såna här som de trackar, så man kan se vad säger folk i de här forumen. Om vi tar till exempel populära forum och ämnen, det är de här vad jag brukar kalla herrar 35 plus ämnen, det vill säga det är båtar, det är bilar, det är hembio, det är bygga hus och så vidare. Hur stora community som helst om man just jobbar med den typen av produkter. Och likadant familjeliv och några till finns ju med när det gäller
både män och kvinnor. Men där finns det väldigt mycket forum, som, så här, mycket innehåll som ofta inte syns alls. Och det finns redan otroligt mycket svar på det ni redan letar efter. Sen har vi då Pinterest som blir mer och mer intressant därför att det har ökat. Och då gäller det framförallt sådana saker som kvinnor är intresserade av. Den har en enorm könsobalans Pinterest. Det är, tror att den ligger ungefär på 80% kvinnor förutom i England där det är ungefär 50-50. Men här kan man ju då genom att både titta på ämnen och titta på individuella boards. Vad är det folk rekommenderar? Vad är det folk triggar på? Vad är det för trender som kommer just nu? Vi kan titta rent när det gäller alltså olika produkter. Vad är det folk rekommenderar att köpa och så vidare. Så vi kan både använda det för trendspaning men också för individuella varumärken. Och här kan vi också se, det finns ju många företag som har börjat lägga upp sina egna pinboards. Och då kan vi också se, vad är det för typ av produkter som folk gillar? Vad är det de repinnar? Vilka kategorier, vilka produkter, vilka idéer verkar vara det som går längst fram. Och man skulle, kan ju göra en hel board till exempel bara med olika koncept och se vad är det folk triggar mest på. Och få en otrolig spin på det. Och sen så har vi naturligtvis traditionell A- och B-testning som det har tidigare varit rätt tekniskt krångligt att göra i live-situationer. Att inte testa med en liten grupp utan man släpper det live och sen slumpas, som här, i det här fallet, färgen på knappen här slumpas fram. Men det har kommit tekniska lösningar så det har blivit väldigt mycket enklare att göra. Och när man gör den här typen av A-B-testning då testar man ju inte liksom två radikalt olika lösningar egentligen utan ofta handlar det om de här mindre varianterna om man testar dem mot varandra. Google lär ha testat 37 nyanser av ljusblått för att se vilken länkfärg som genererade mest annonsklick i Gmail. Och de är helt datadrivna Google. De har fattat bara beslut på när de ser den här datadrivna beslutsunderlagen. Och det, som sagt, det kan bli rätt intressant när man börjar testa och vilka, och även där som du sa, vilka rubriker funkar bäst, vilka bilder lockar bäst. Så det blir mer och mer. Vi ska också titta lite grann vad vi kan göra med sociala media analytik. Och jag lyssnade på en video med Patrick Dixon som är lite futurist. Och han säger gång på gång att det handlar inte så mycket om logik längre. Vi fattar våra beslut mindre och mindre på logik utan mer och mer på emotioner. Vi vill vara lika alla andra eller vi vill vara olika. Vi kan ta till exempel den här rätt kända undersökningen som gjordes i Japan där man frågade konsumenter att vad vill ni ha för egenskaper hos en mobiltelefon? Och det var en sån här lång tvättlista med grejer och olika tekniska grejer, finesser och så vidare. Så då byggde man den. Och sen kom iPhone, som inte hade någon av dem. Och den här fina telefonen som kunderna hade önskat efter, den försvann bara puff, ut så här. Och det vet jag inte om det är så himla mycket man kan göra åt det. Men tänker här, det är inte alltid det folk säger att de vill ha som de får. And an Indiana University researcher has found that it may be possible to predict the ups and downs of the stock market based on what Twitter users are saying. WFIU's Stan Dostrowski has more. Informatics professor Johan Boland's work uses existing psychological research to group words found in tweets, almost 10 million of them from around the globe, into six categories which describe how the user is feeling. Words can describe how aware a user is or how vital a piece of information appears to be. Those results were then graphed, Boland says, to see if they correlated with any existing method for judging public mood. A student suggested matching up the data with the Dow Jones Industrial Average and then presented Boland with a graph showing a close match.
That didn't surprise the professor until he learned that the time frames of the two data sets had been shifted, so that what someone tweets one day shows up in the stock market 4 days later. And it turned out that we had a prediction accuracy. So I'm not talking about just a regular correlation, but a prediction accuracy of 87.6% with regards to the up and down movement of the Dow Jones 4 days out. So it means if the algorithm says up 4 days later, the Dow Jones actually goes up in 87.6% of cases. Boland spent Tuesday fielding calls and emails from benefactors looking to fund his research, and he concedes one day it may be a marketable idea, noting that top stock trading companies already use computer software to try to predict market shifts and maximize profit. Data for the study was collected from nearly 3 million different Twitter users over 10 months in 2008. Är igång sedan förra sommaren. Det finns en Duent Capital Markets i London som kör den här algoritmen och tradar väldigt framgångsrikt på den. Så det här är bara ett sätt på hur vi också kan jobba med de här stora dataströmmarna. De jobbar ju då inte med 3 miljoner tweets, utan de jobbar med globala sättet av någon daglig biljon eller någonting sånt där. Och det är fantastiskt intressant hur man kan använda de här stora datasätten för den här typen av undersökningar. Och börjar vi titta då på en search site som Topsy, hur många använder den här? Ingen? Ja, kommer med någonting nytt i alla fall. Så kan vi då dels på första sidan se vad är det som trendar precis just nu. Inte för en minut sedan, utan precis just nu. Vilka är det som folk mest pratar om? Och då blir det ju över hela jorden naturligtvis. Men vi kan också ställa in så vi ser det som trendar i Sverige till exempel. Och nu var den senaste tiden så har det varit väldigt mycket snack om Yahoo som har tillsatt en vd som visar sig har ljugit om sitt CV. Så jag tänkte se vad händer där då? Jo, men då kan vi se kort, det här är en dags tweet, att när började konversationerna, och då kan vi gå in i de här graferna och se vad sades då? Vad var det som hände i de här, vad man började prata om? Och vi kan också titta då på längre perspektiv, vilka sa någonting, vad skrevs i bloggar, vad skrevs i tweets, vad skrevs i media kring det här? Och få fram precis vad konversationerna handlar om. Men vi kan också med samma första sida, om man sen går vidare kring den, så kan vi också titta på varumärken. Så här valde jag, för att ni ska få lite mer nytta av det här, så valde jag Volvo, den gula, Toyota, den blå, och Lexus, den röda. Och titta på vad säger man om och vilket varumärke pratar man mest om. Och det här är ju rätt intressant när vi börjar titta på basset kring ett varumärke. Vad har vi för prat? På alla de här punkterna så kan vi också gå in och analysera vad säger folk faktiskt. Vad är det för data som ligger precis bakom just den här piken? Jag vet inte om ni tycker det är intressant. Jo. Sorry, fick du ut det här från Topsy eller är det öppet eller är det liksom öppet? Jag gjorde samma sak med Telia, Telenor och Tele2. Jag tog inte med 3. Någon som vet varför? Mm. Det är svårt att påverka. Man ser inte alla saker. Precis. Svårt att få med när man använder ordet 3. Det är så vanligt. Det kan vara, skulle jag ha med 3 här så skulle den vara någonstans i takhöjden, för vi använder ju 3 rätt ofta. Det var samma sak. Jag gjorde en analys kring försäkringsbranschen och säger if. Så den ska man då kombinera med typ if-försäkringar och sånt där, och det ger ju inte ett superresultat, men det var enda sättet på något sätt. Och då var det inte så mycket kvantdata, utan då var det mer vad faktiskt folk säger, så då funkade, vilket visar på den nya tidens vikt av att ha särskiljande varumärken verkligen. Men i alla fall, så vad händer här? Jo, då kan vi se liksom att plötsligt så blir jättemycket mentions av Tele2 här. Och sen så går Telenor upp, och förvånansvärt lite omnämningar av Telia. Det hade man inte trott kanske.
Så att det här var ju bara under en veckas tid, så det kan ha varit någon ledarbyte eller någonting sånt där. Kan man gå in och kolla vilka tweets som har drivit det här? Yes, ja. Och bloggposter och så vidare. Så det är helt gäng som driver det här. Vi kan också se då vad har länkats och vem eller hur slår det. Och det här är från mitt konto. Och det var för att de här... Här står en massa procent. Så vi kan ta den här som är 100%. Då twittrade jag en liten... Jag tog en liten bild på en sån här, de här rutiga miljonerna hemma. Och jag var den enda som hade lagt ut den och ingen annan. Det är ingen som har retweetat den eller någonting. Det vill säga att den kommer 100% från mig. Men däremot så kan vi ta den här nyheten som jag twittrade. Internet Explorer Market Share Surges at IE9 Wins Hearts and Mine. Och då stod mina 28 influenser, det var 6% av den totala konversationen av de här. Så då kan man börja se liksom lite grann kring nyhetskällor. Vi kan se influenser och så vidare. Och det, man kan gräva sig ner i när det pikar och hastighet, alltså viralitet och så vidare. Det här är helt gratis, helt öppet. Jag har inte tagit med förutom Lissi och de här mer större sociala medieanalyserna och några tjänster som kostar pengar. Men här finns det urmycket att gräva ner sig i. Och just det här snabba jämförelser får en första grund för vad händer. Och man kan följa det då naturligtvis hela tiden. Var det här topsy också? Sen har vi en tjänst som heter Social Bro. Som är en Chrome extension. Och den är rätt intressant. Jag tog och sökte på Volvo. Jag följer inte Volvo, jag bryr mig inte om Volvo, så jag har inte direkt några band med det. Så börjar jag titta på, vad får vi fram då? Jo, då kan vi se så här, totalt sett så är det 1219 personer som följer då Volvo på Twitter. En av dem följer mig. Men vad är det de säger i sin bio? Vad är det alltså för bion på Twitter? Det handlar ju om vem är jag? Hur beskriver jag mig? Så det är ju en självbeskrivning. Och vad får vi fram då? Jo, att de här människorna gillar golf. Så, och det kanske var lite självklart. Men vi kan börja titta på såna här. Vad får vi fram för nyckelord? Vad kan vi hitta för fler ledtrådar av de här. Ju större bokstäver, ju mer sin intress. Yes, det är så här. Socialbro.com. Bro, alltså B-R-O. Vi kan också ta och titta på Clout. Är någon som känner till Clout här? Nej. Det är egentligen att Clout rankar personer, det vill säga vilket influens har du i sociala medier eller på nätet. Och det kan ju vara så att vi vill identifiera till exempel vilka är de som är mest influerar mest kring Volvo, säg. För att vi sen vill ställa de som då är särskilt intresserade eller insatta, vill vi ställa då vissa frågor och kontakta och ställa vissa frågor. Och då kan man se att inte förvånande, så de som har mest klart så är det ju då konton som tillhör Volvo. Men sen så har vi här, Brian Ria har hög klart, Susanna Seifelt, Eric Herbert, Jeff Green. Och vi får en hel lista och de här siffran då så säger hur mycket clout vi har. Och det här gäller ju inte bara när det gäller Volvo, utan det är den totala siffran, alltså totalen på all social media närvaro. Och den ska man säga stämmer så här, den är som ett riktmärke. Exempelvis, jag kan ju sitta och jobba med, säg att jag sitter och jobbar med Volvo och twittra på deras konto, då kan jag ha jättemycket influenser i den världen, men det står inte mina personliga varumärken. Eller som en författare jag läste om, för de ändrade den här logaritmen i höstas, så det blev först en ramaskri. Han hade en Facebook-sida med, jag tror det var 5 eller 8 miljoner fans,
Men den räknar inte sidor utan bara personliga profiler på Facebook. Så hans 8 miljoner fans syndes inte ens en gång. Så han var väldigt arg, kanske. Men den är väldigt intressant. Vi kan också titta på Google Trends där vi tittar då på sökresultat. Vad letar folk efter just nu? Och var letar de? Här tog jag återigen det här telekom-exemplet. Tele 2, Telenor och Telia. Och då kan man se att här är det som vi såg i sociala medier på topp, så att Telia låg i botten. När det gäller sökningar så ligger Telia i topp. Blå linjen, och sen har vi Tele 2 och sen Telenor. Vi kan också se regionalt, vad får vi för vem, var är man mer eller mindre intresserad av de olika varumärkena. Och vi kan få en liten heatmap här. Och vi kan se relaterade sökningar. Så samma människor som sökte på de här, vad sökte de också på? Och då kan vi se att, vad står det? Jag kanske kan läsa här. Men man kan slå fram och då får man se vilka andra typer av kringliggande produkter eller varumärken och så vidare är samma personer intresserade av. Och då kan vi få fram väldigt spännande associationer däremellan. If my choice was to collaborate with the Israelis on a conventional campaign or force them to use their nuclear weapons, it would be an extraordinarily dangerous world without a sense of being abandoned. Then, when the little bombing campaign, which leaves the regime in charge, is going to accomplish very much in the long run, you have to seriously talk about regime replacement, not just attacking. But I will also say, that's what we're doing is we're analyzing the Twitter messages that are coming in real time and analyzing what sentiment they express. We have an algorithm that tries to figure out whether it's a positive or negative sentiment about each candidate. And what's really new about what we're doing is first that we can do that in real time. Most people have done this after the fact, looking at what Twitter meant after an event. And the second one is that we're refining a much, much better sentiment analysis than the one that exists. And this is something where this is our very first version of it. We have a number of ideas to refine it. It's already pretty good when we check what kind of rating it gives to various tweets that are coming across. It's actually right a lot of the time, so that's very encouraging. Så det här betyder att den här är precis jätteny. Så jag tror att vi till presidentvalet i USA kommer få se den här ute i levande livet. Vi kommer kunna följa precis Twitter-feeden med valresultaten. Sen ska man komma ihåg att, och det vet jag inte om de har kompenserat för, att om man ser hur Twitter-populationen i USA ser ut, om vi har i USA någonting som här gör det enkelt för oss, så ser Twitter-populationen ut ungefär så här. Det vill säga, i de republikanska inlandet så använder man inte Twitter särskilt mycket. Nu funkade ju det med republikanska kandidaterna, för då är det ju ett parti, eller hur? Så att de twittrar man väl med ungefär lika mycket. Men det ska bli intressant att se när det blir demokrater mot republikaner. Om inte då det är lätt att det blir övervikt för demokraterna enbart på grund av att demokrater använder Twitter mer än vad republikanerna gör till exempel. De här olika kandidaterna, vad man mätte, vad liksom antalet... Hur mycket man pratar? Nej, hur mycket man pratar om de olika kandidaterna i realtid, ja, på Twitter. Men oavsett om det var positivt eller negativt då? Ja, sen så mäter du ovanpå det så mäter du också sentiment. Okay. Så första är liksom, vem är det och antalet där, och sen nästa steg blir, vad säger man om det, är det positivt eller negativt? Så det blir otroligt, alltså, ni kan ju tänka er tv-sändningarna framöver när vi just i slutdebatter ser liksom upp eller ner i realtid. Och det kommer ju mjukvara säkert, så det kan man bara lägga fram ut i tv-sändningen. Att, och särskilt roligt blir det när de som står och pratar inte en aning om vad vi tycker. Och där tror jag vi också, vi ser mer och mer, särskilt i Sverige, att alla typer av tv-sändningar som använder Twitter
driver ju adaptionen väldigt många. Det är många som använder Twitter bara för att snacka under Melodifestivalen eller för att snacka under olika program och så vidare. Det blir vanligare och vanligare här att man sitter och tittar på TV just när det gäller tävlingar och debatter samtidigt som man twittrar. Twitboll är för övrigt ett väldigt poppis hashtag när det gäller fotbollsmatcher i Sverige. Jag får en fråga. Allt det här bygger ju på en slags aktivitet hos människor. Mm. Och lite som du är inne på här då, så finns det ju någon slags drivning där. Har du varit med om någon gång när, jag tänker mig till exempel i Sverige, om vi tar motsvarande politik exempel här, så finns det en stor massa gråsossar som har en ganska låg aktivitet på nätet. Finns det, eller liksom, har du exempel på när det liksom slår fel och analysen inte blir rätt? Inte vad jag vet, utan man har väl varit rätt försiktig med den analysen faktiskt. Och det här ska jag säga, det är det första riktigt bra exempel på realtidsanalys, utan då har det varit mer bara konversationsvolymerna egentligen. Och där är de som i USA till exempel de flesta medvetna om att det är mycket lägre aktivitet hos republikanerna generellt sett än vad det är för demokraterna. Ja. Men sentimentet är väl ganska viktigt att veta liksom om det är positivt eller negativt. Ja, för annars så säger bara att man... Det kan vara liksom av vilken idiot. Ja. Så att säga, taggas alla tweets som positiva eller negativa, eller hur funkar det? Gör man det? Det här har de ju en språkmaskin, så att säga. Som gör det? Ja, alltså, och det är ju jätte... den här Disruptive Leap-grejen jag har nästa fredag tillsammans med Mattias Östman. Han bygger ju såna här språksentimentsmaskiner. Han kan ju skanna av till exempel hela Sveriges svenska bloggosfären och säga att det här... Ditt varumärke tycker folk precis som så här och det kommer driva det här. Så det är rätt, det är rätt, inte trivialt, men det går att göra idag. Vi ska strax avsluta, så att jag tänkte bara köra några saker som jag själv tycker är lite wow. Som inte egentligen har med konkret marknadsanalys att göra, utan mer bara visa på vilka möjligheter som kommer framöver. Så jag hoppas ni tycker det är lika kul som mig. Det handlar om en analys av influensa. Någon som känner till det här av er? Nej? Av influensa. Google har en som heter Flu Trends. Det vill säga man kan i realtid maskinellt se var utbryter influensa just nu. Den här tog jag i förrgår, tror jag. Så då kan vi se här liksom var pikar influensan. Ja, det är inte särskilt förvånande i december och januari. Och vi kan se vilka stater som är mest. Nu är det ju bra väder, så nu är det inte så himla mycket. Men ni ska få se en video på hur det funkar. Welcome to Google Flu Trends. Today we're going to show you how Google Flu Trends works. Google Flu Trends uses aggregated search data to estimate flu activity in near real time. Millions of people search for health information online. As you can imagine, there are more flu-related searches during flu season, and we found that certain search terms are good indicators of actual flu activity. We collaborated with the U.S. Centers for Disease Control, or CDC, to help us create Google Flu Trends for the U.S. For example, the past 5 years' flu seasons might have looked like this. We then look at the popularity of individual search queries over this time period. Using this method, we identified search queries that matched well with CDC's data. Google Flu Trends is updated in near real time. For instance, on this date, Google Flu Trends detected a significant increase in flu activity. CDC reported the same increase 2 weeks later. For some countries, like Mexico, we don't have official historic data to work from. Instead, we look for flu-related search queries that appear to have a seasonal curve. Since these estimates have not been compared with official historic flu data, we label them experimental. Personal search data remains safe and private. We do not use personal health records or personally identifiable data to create our estimates. Our graphs are produced by an automated formula that looks at aggregated data from millions of searches done on Google over time.
An important aspect of Google Flu Trends is that we filter out terms that may be popular because people hear about them in the news. Google Flu Trends complements existing flu surveillance tools. Earlier detection of flu activity enables public health officials and the public to make more informed decisions. For official information about flu activity, prevention, and treatment, please visit your national or local health resource. Check out Google Flu Trends. Ni ska få se en jättekort nu, och så håll koll på färgerna. Det här är alltså influensaspridningen över dagar. Ser ni hur det blixtrar bara med rött? Och det här är inte lång tid, utan det är ungefär varannan vecka. Och det här är bara baserat på historisk data, och det är lite häftigt att du kan jobba med det på det sättet. Så det här vill jag egentligen bara visa för er, för att se att det här kan man göra med de här gigantiska datasätten. Och vi kommer se väldigt mycket, Mattias och jag vill jobba väldigt mycket med vad kommer sen efter den här nätverkstiden som vi börjar komma in i nu. Och det vi tror så är just det här förutspående och det som automatiskt kommer flagga för. Vi har sådana system som då kan förutsäga vad, antingen att nu kommer det bli influensa, eller förutsäga så här att ja, men jag vet att Annika kommer behöva mjölk imorgon, så det beställer jag hem. Så att vi både på det väldigt personliga och det väldigt höga plan. Så vi kommer få system som nästintill blir magiska i sin förmåga att veta vad vi vill ha och vad vi behöver. Vilket kommer ersätta mycket av marknadsföring och reklam. För jag behöver inte ens bry mig, det bara dyker upp när jag har behov av det. Och till slut så tänkte jag avsluta med en liten rolig avslutning, vad som händer när man inte lyssna. Frustrated with the customer service, you could try taking it to YouTube. That's what one musician did after he said United Airlines damaged his guitar. The song became an instant hit and a PR nightmare for United. Bring in our internet reporter, Abby Tatton. All right, Abby, what happened? Well, if anyone that's ever been frustrated with an airline needs to see this video. This is Canadian musician Dave Carroll, who says he watched in horror last year at Chicago's O'Hare Airport as baggage handlers smashed his beloved Taylor guitar. And then he says he spent a year trying and failing to get compensation from United Airlines. So he took his case to YouTube. Everywhere. His video has got about 150,000 views since he posted it just on Monday. Well, United must be responding. Well, after about 50,000 views, yes, they responded today, Carol. They called him, he says, and a spokeswoman from United Airlines saying they're now in conversations to make what happened right. They said the video is a learning experience for them, and they're going to be using that internally to improve customer service. Should have just bought him a new Taylor guitar, and that would have been it. That's a good song. Yes, very catchy. Thank you. Tror ni det slutade där? Nej. Någon som vågar sig på en gissning? Hon sa 150,000 views på en vecka. Hur mycket tror ni är uppe i nu? Ungefär, det finns några olika versioner, men ungefär totalt 20 miljoner views. Och det fortsätter, folk kollar ju på den igen. Och det här är det som händer. Vi kan se det från varumärke till varumärke. Vilket gör ju det här lyssnandet, det hela tiden konstanta marknadsundersökningen egentligen super, super viktigt. Om man kan följa...
Börskursen gick ju ner, alltså månaderna efter det här gick ju ner väldigt skarpt. Men det finns några, Guardian skrev att det berodde på den här videon. Andra säger att det berodde lika mycket på att liksom flygbranschen generellt gick ner därför att det blev högre bränslepriser och sådana saker. Så det är lite svårt. Jag tror att man måste nästan göra en akademisk studie på det för att se exakt vad det handlar om. Men det är klart att man väljer ju hellre ett annat, särskilt om man har lite, om man inte får ett otroligt bra pris eller det är en, liksom det enda bekväma anslutningen, så väljer man ju säkert en annan flygbolag. Om man reser bara med handbagage. Ja, precis, exakt. Och det har ju varit flera just när det gäller flyger här. Det var regissören Kevin Smith blev ju avkastad för att tyckte han var för tjock och sådana där. Och det börjar ju bara spinna hela tiden. Så att det blir ju vissa saker kring det här. Så att jag hoppas att jag kunde ge er lite inspiration idag, lite nya sätt och verktyg och så vidare. Så tack för mig.